Om vi börjar med att titta på försäljningen så har Oriflame haft en enorm utveckling. Senaste året ökade försäljningen över 36%. Mm. Det här är tillväxttal som ni nu också kommunicerar långsiktigt kommer att kunna växa med ungefär 10% per år. Är inte det lite väl snålt? Ja, men då kan vi säga så här att det är... Jag tror att man måste sätta mål som är realistiska. Och Oriflame i den stora världen är fortfarande ett ganska litet bolag. Och vi har en, någon form kan man säga av en balans där vi är oerhört beroende för de närmaste 5 åren. Vi pratar om ett mål som ska gälla de närmaste 3 till 5 åren. Och tittar på de närmaste 3 till 5 åren så kommer vi med den penetration vi har i våra huvudmarknader, det vill säga Ryssland, Polen, Ukraina, så tror vi att det är orealistiskt att tro att vi kommer att växa väsentligt snabbare än marknaden med tanke på att vi är så stor del av marknaden. Och marknaden kommer inte att växa så mycket mer än 10% vad vi kan se idag i alla fall. Och de stora tillväxtmarknaderna där vi växer idag 30-40%, det ser ut i Asien och Latinamerika, de är än så länge en liten del av Oriflame. Men kommer naturligtvis att växa, så det skulle inte förvåna mig om man kan se en snabbare tillväxt kanske i slutet av den här perioden. Men som det ser ut idag så tror jag att det här är ett realistiskt mål. Även om det i historiska mått sett kan se lite fegt ut. Ja, men vi tittar ju i 5-årsperspektiv och du talar om en något högre än 10%. Vilket är intressant. Men ett svar som jag vill ha, det är vad var det som hände 2004? Där minskade försäljningen från år 2003. Vad beror en sån försäljningsminskning på? Ja, vad som händer är ju att i alla tillväxtbolag så hinner man inte alltid med produktförsörjning, marknadsföringsförbättringar, produktutveckling. Jag tror att Oriflame så här, när man tittar tillbaka på vad som hände, så gjorde vi en del misstag i form av att vi utvecklade kanske inte produkter som hade den variation som krävdes för att kunna ta nya delar av den marknad som fanns. Utan vi gick på, kan man kan säga, lite grann i gamla hjulspår. Och vi hade inte heller styrt upp eller förstärkt vår produktförsörjning på ett sådant sätt. Så att vi var alldeles för tunna vad gäller den försäljningstillväxten som vi hade haft. Och naturligtvis var det en liten reaktion också på den enorma tillväxt vi hade haft fram till 2003. Det här är, kan man ju säga, det kanske den bästa lärdom man har som chef och ledare är ju när man kör in i väggen. Så du kan ju säga det att varje gång som vi ser någon form av försäljningsdipp, så vi som är i ledningen, vi blir alldeles kallsvettiga, så går man igenom hela bolaget hela tiden. Och jag tror att det här har varit väldigt viktigt för oss, inte minst för mig själv, att man är på tårna hela tiden. Man måste hela, det här är en business som aldrig sover. Och det är viktigt för oss att vi är hela tiden på det. Om vi går vidare och tittar, då hade vi en genomsnittlig försäljningsökning på 19,4% de senaste 5 åren. Men när vi kommer att titta på vinsten så har vinsten bara stigit med 10,7%. Det här tyder på marginaler som har sjunkit. Du har varit inne på det under ditt föredrag. Varför sjunker marginalerna? Jag tror att återigen, dels har vi sett en stor investering, efter 2003 kan man säga att vi förstod att det fanns saker och ting som inte var tillräckligt bra för att vi skulle kunna växa och ta nästa steg. Vi pratar om produktutveckling, vi har väsentligt ökat produktutbudet för att kunna attrahera fler människor. De här investeringarna kostar pengar, de kostar också på marginalen. Vi har också investerat i vår produktion och vår distribution. Också kostat, och man kan också säga att den geografiska spridningen man ser i Oriflame, om man jämför med hur det var i 2003, så har vi större och större avstånd till våra länder. Vi ser också att många av de länder vi är i har haft, vi har gått bättre i länder som har haft lägre lönsamhet. Men vi ska också komma ihåg att under den här perioden, så när vi satte 2005, när jag blev koncernchef, då var relationen dollar-euro någonstans runt 1,20 och idag är den 1,50. Så under 4 års tid har vi kämpat egentligen mot valutan. Och när vi kände då förra året att vi var väldigt nära att nå de 15% som vi hade faktiskt satt ut, trots att valutan jobbat emot oss, då blev det en råsop istället. Så vi har inte heller fått makron med oss riktigt vad gäller lönsamheten. Nu presenterar du att produktionen ska flyttas ut närmare marknaden där den ska säljas så att vi ska bli av med den valutaproblematiken. Det för mig signalerar ju en möjlighet till att kanske höja marginalen.
Nu ska vi ta ställning som analytiker här för de framtida möjligheterna när det gäller vinstmarginal respektive försäljningstillväxt. Du har redan varit inne och sagt att ni har ett mål på ungefär 10%, eller tror att det kommer att vara 10% nu de närmsta åren, till och med lite över. Och du ger också signaler om att i slutet av den här femårsperioden så kan tillväxten komma att vara väsentligt högre. Inte väsentligt, men något högre. Jag prövar. Det är som att prata med en journalist här, jag vet nya ord hela tiden. Så att jag skulle vilja säga att de här 20,8 kanske inte alls är högst rimliga. Men däremot, om vi antar ett värde på 11%, skulle du tycka att det var en utmaning då? Ja, som sagt, jag tycker att vi har satt mål som vi kan stå bakom, som jag känner mig väldigt väl komfortabel med. Och det är de mål vi har kommunicerat, och det är faktiskt de jag tror på också. Och sen så får man ju säga att varje mål måste man ju kommunicera utifrån det man vet idag. Det här är vad vi vet och vad vi tror idag. Och vi jättegärna, jag hoppas ju att det blir bättre, och jag hoppas också att vi får möjlighet att omkommunicera våra mål. Men det här är vad vi tror idag. Mm. Nu ska vi ta ställning till vinstmarginalen, och nu använder vi en vinstmarginal före skatt här. Vinst före skatt använder vi. Okay. Och det gör att ni hade en vinstmarginal på 10,6%, och då tror du att ni kommer att kunna nå upp till vinstmarginaler om 15% i slutet av den här perioden, den här femårsperioden. Det är målsättningen i alla fall. Precis. Men då skulle jag vilja vara lite mer försiktig i det här fallet och säga att 15% kommer vi inte kunna uppnå som ett genomsnitt för de kommande 5 åren. Men i vart fall bör de vara en bra bit över de 10,6 man levererade förra året på grund av de valutamotstånd som man hade. Det är riktigt att säga att den här 15-procentiga operativa marginalen som vi har kommunicerat, det gäller alltså i slutet av perioden, inte som ett genomsnitt av perioden. Så det är en riktig bedömning. Då väljer jag att applicera någonting mellan 10 och 15, vilket jag snabbt med huvudräkning får till 12,5% i marginal. Är det någonting som du tror att du skulle kunna leverera? Återigen, jag tror att det är viktigt att alla gör sina egna bedömningar av... Vi har försökt kommunicera... Du talar om dina. Ja, naturligtvis. Och mina bedömningar ligger i att jag pratar inte genomsnitt, jag pratar vad som kommer hända i slutet av perioden, att vi ska uppnå 15%. Det här skulle i alla fall ge oss en vinsttillväxt på strax över 10% per år. Och sen ska vi gå vidare och ta ställning till andel utdelad vinst. Där har du redan sagt att 50% ska ut till aktieägarna, och det finns ingen anledning att sitta med stor kassa, utan ni ska vara generösa. Därför så skulle jag vilja tro att ni kommer att leverera en andel utdelad vinst som ligger runt 55, kanske på 60%. Det är bara tyst. Men du vet ju att du kommer inte kunna få uttala det speciellt mycket mer, för nu ska vi gå in, nu har vi tittat på bolaget, nu ska vi gå vidare till aktien. Och då gäller det som börs-vd att vara tämligen tyst. Bolaget har ju haft ett genomsnittligt P-tal på 21,5 under den här femårsperioden. Då tar vi bort det här värdet. Och man har också haft ett genomsnittligt lägsta på 11,9. Det är högt, men det har också funnits en väldigt hög tillväxt i bolaget. Nu har vi gjort en prognos på ungefär 10% i vinsttillväxt, vilket knappast kan försvara ett P-tal som bör rusa upp över 20. Däremot så skulle jag våga applicera ett P-tal på 16, givet att vi har ett marknadsklimat som är positivt och att värderingen på börsen kommer att röra sig uppåt. Nu vet jag att nu kommer du inte säga någonting, så jag frågar inte ens. När det gäller den lägsta värderingen av bolaget, så skulle jag tro att med 10% i tillväxt och att det eventuellt behöver komma någon ny skakning. Jag hoppas att jag har lärt det sen förra gången. Men eventuellt så skulle man mycket väl kunna komma ner trots den tillväxten till 7 i värsta läget. Man var nere i 8 som lägst förra året, vilket någonstans signalerar kanske ett bättre bottenvärde. Nu får vi resultatet. Det finns alltså en kurspotential upp till 626,50 i Oriflame. Vi ska också ta ställning till den lägsta kursen för den kommande femårsperioden, och utan någon vetenskap så väljer jag den lägsta utdelningsrelaterade kursen på 225 och avsluta med resultatet. Vi får alltså en analys som ligger precis i gränslandet mellan köp och behåll, och en genomsnittlig avkastning på finfina får man säga 16,1%. Varav ungefär 4,8% är hänförlig ur direktavkastningen. Det här skulle få många aktieägare att vilja vara med på resan.